Idag är det äntligen blivit dags att resa runt i Sverige och hitta vilken följare som gör den bästa hamburgaren. Idag befinner vi oss i Skåne län och så kollar vi om går för här. Och med det sagt så tycker jag att ni borde lämna en like på den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya, så kör vi igång. Nu har vi åkt en jäkla lång bit för att komma hem till en konung här som ska laga riktigt feta burgare. Han säger att släktingar, vänner, främlingar och så vidare brukar bjuda hem han till så här fester och evenemang för att han ska laga maten där och att han gör speciellt väldigt goda hamburgare. Så vi har åkt hela vägen till Kristianstad. Alltså vi snackar en och en halv timme liksom från där vi är egentligen i Skåne. Så nu är vi på väg till konungen här, han ska göra lite burgers så får vi se vad han går för. Vi har 6 minuter kvar och jag langar bara bickan och säger att jag förväntar mig en riktigt bra jävla hamburgare nu, för han verkar kunna sin grej. Nej men tjena. Tjena. Ja, det är en dröm alltså. Är det så? Är det bra eller? Är det bra? Det är fint, det är fint. Fan, mycket större i verkligheten alltså. Du tycker det? Oj, jävlar. Det är den fetaste vebon som finns. Nej. Är det så? Där har vi grabbarna också. Jävlar, vilket jävla gäng det är. Tjena, tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Burgare och bara grabbar här. Det är mycket testosteron i det här rummet just nu. Ja, men där är vevan. Där är det. Vad fan är det? Vad är det här? Ja, okej. Men det här var en väldigt simpel grill om jag får säga det så. Det var men man behöver inte avancera sig. Ja, det är, nej, okej. Det är du som gör det. Vad är det för ljud på den här då? Alltså vad är ljudeffekten? Ja, det är inte lika bra som Weber. Nej. Men någonstans där. Någonstans där, ja. Ja, men jag såg på din Instagram att du hade en så här stor jävla rund. Ja, det är hus min mormor som har byggt den här. Fan kul. Ja, kul. Murrika heter den. Den är hemmabyggd. Ja, ja. Det är ändå respekt. Ja, eller hur? Vem är det som har byggt den här? Är det farsan eller? Farsan med min mormor. Ja, det är så. Jajamän. Ja. Men det här var riktigt. Då var den ju cool. 20 år sedan eller något. 20 år sedan. Och den håller än idag. Du sa att du brukar ju liksom göra mycket käk åt släktingar och vänner, familj och grejer. Vad är det för respons du får dem då? Alltid positivt. Det är så? Alltid. Alltså, sen vet jag inte ifall de säger det för att vara snälla. Det kan ju vara det. Alltså, du har ju höjt dig själv lite till skyarna känner jag. Ja. Så du har mycket att bevisa med. Ja. Hur är hans burgare? Eller hur är hans käk rent generellt? Det är ju världsklass på. Det är så? Ja, men nu ska inte hype upp mig. Nej, men alltså, om jag får säga det själv, så jag hade inte kunnat göra lika bra. Ja, det är så. Nej, alltså. Då är liksom frågan, vad är det han gör som är så gott liksom? Ja. Det tar vi reda på idag. Jag visste inte vad jag skulle smaka idag. Så jag gick upp 09.00, skulle gymma med Benjamin här klockan 11. Gick upp 09.00 och provade början. Mm. Så jag stod där och flippade lite och lade ihop allting. Se så det skulle smaka bra. Ja, det, har redan testat. Absolut. Jäkla framförhållning. Ja. Det här gillar jag. Och så lägger man ett tunt litet lager här. Sådär, och sen ska vi ta 4 efter detta och då får man ju briketter. Det är ganska många borgar som får man ju stor. Alltså, jag har grillat hos Kasper några gånger och då är det gasol. Ja, det är så. Går lite snabbare. Men detta mer känsla, lite mer cool känsla. Ja, och det känns bra. Marinerade fint. Snålar inte där. Det ska man inte göra. Det vinner man ingenting på. Sådär. Låt detta stå i 10-20 minuter. Marinera sin, sen tänder vi på. Ja, det är väldigt bra saker som man ska använda när man grillar borgar till vänner. Och då har jag ju införskaffat lite material. Så här ska du den se ut. Här ska borgar ligga. Pommes. Det jag tänkte bjuda på idag, det är, jag vet att Sampe gillar sånt här bröd, surdegsbröd. Så därför var jag tvungen att köpa det till honom. Sen har jag fiskebröd till oss andra. Eftersom det funkar alltid. Tänkte lägga in lite sallad, för det, vem gillar inte sallad, det ser fint ut också. Och sen avokado, bara för att få den här rörigheten i det. Och sen högrevsfast, såklart. Det ska ju smaka gott, trots allt. Och sen en tomatskiva, för vad passar inte bättre med avokado än tomat. Och sen lite aioli-dressing på det. Som tillbehör så har vi pommes. Skånska pommes, såklart. Står här inne och gottar sig lite. Ska snart röra sig om där. Ska vi ha denna. Och sen dipp. Ja, jag vet inte. Så jag såg att han hällde på lite tändväska. Eller lite, ganska mycket tändväska förut här på kolen då, så att säga. Jag vet inte riktigt, det var inte några droppar liksom, man säger så. Hela början kommer ju smaka tändväska. Vad vet jag? Jag vet inte. Jag har gått iväg lite där nu för att snacka lite, men
Sen gick jag på toa där en snabbis, så hörde jag tomat. Nej, det här blir intressant. Det blir intressant. Men jag har mycket frågetecken just nu. Men jag tror han vet vad han håller på med ändå faktiskt. Då smetar jag på aioli-tryffel på underbrödet. För där sallan ska ligga. Bara för det ska inte samlas mycket saft i brödet. För det blir så väligt ut tycker jag. Det är så det ligger till nu. Jag har särat på alla bröd så överdelen ligger här. Underdelen här. Och jag ska göra det med underdelen sen med. Men det är underlättare ifall man börjar med underdelen. Detta är då skånska pommes, såklart det som vi är i Skåne. Och då lägger man olivolja under så att den ska fastna. Och sen bara lägger man in pommesen. Den ska egentligen bara 200 grader, men den satt in lite tidigare. Och, ja, för att den ska bli bättre helt enkelt. Och det går långsammare då, så du har mer tid att planera. Sen rör man runt lite så att den inte fastnar borta. Innan ni kom så förberedde jag högrenspuckar. Jag har en hamburgarepress, lägger man hamburgaren i där. Klättrar in i detta, det underlättar så att inte, det är såklart ägg i dem också. Men det underlättar så att man inte spricker på grillen. Och det vill man inte vara med för då blir det delar av hamburgare och det blir räligt och usch. Nu har jag förberett här inne, gått ungefär 20 minuter. Då sätter vi på denna jäveln. Ja, det är en äkta Weber för någon som undrar med. Ja, det låter som det ska göra. Ser jävligt fint ut. Nu är det att vänta ytterligare lite till innan så det hinner släcka sig. Det blir en fin glödbädd. Jag blandade briketter och kol bara för att kol det brinner inte lika länge som briketter. Fast kolen blir varmare än briketterna. Så därför är det en perfekt kombination att mixa båda två. Titta på detta på dig. Åh jäklar! Det är inplastat och grejer. Ja, jag blir fryst. Vad är det för kött du arbetar med? Högrev. Ja. Väldigt bestämt där. Inget snack om saken. Inget snack om saken. Nej. Vad är det för, hur många gram är puckarna på då? 130 gram var det? 150, men då blir man ju så satans mätt efteråt. Nej, är det så? Jag klämde 1,5 kilo och kände mig ganska. Ja, precis. Men, jag ser ju rätt ost ligger där. Precis, bara för dig. Ja, bara för mig. Oj, gladbädden var jag an. Den har du fått till ett bra. Ja, har man runt lite så. Ja. Nu flyger upp ut sådana här grejer. Ja, men det... På köttet, men det kanske är gott. Nej, men det smakar inte så mycket. Nej, okej. Ja, nej, men intressant, det är intressant. Jag går igenom mig, sen ploppar jag fram när det är klart. Jag vet inte riktigt vad det är som sker, men han sotade runt där och det flög upp massa liksom kol och briketter i själva köttet och så här. Jag vet inte riktigt, det här känns, jag vet inte, alltså så här, puckarna är väldigt tjocka och han säger att han har koll på mina burgare och så vidare, men om man verkligen har det så borde han ha insett att jag inte gillar när de är liksom Gordon Ramsay tjocka, för det är inte nice att smaka burgaren bara kött och det är inte bra, men jag är tyst nu. De kanske blir jättebra. Jag är tyst och jag är ärlig. Han har gått kockutbildning. Har han gått kockutbildning? Han går kockutbildning. Han går? Mm. På riktigt? Mm. Okej. Samuel är ju lite speciell människa. Han gillar ju lite konstiga grejer. Han gillar sitt eget, men jag tror att han kanske kommer byta tag i det och faktiskt inse att det här var en fin burgare, oavsett om de var frysta eller inte. Presentationen är ju det viktiga, för man äter även med ögon. Och därför tycker jag att det var ett jävligt bra köp för mig och min mussa att investera. Det är sådana här tallrikar. Det är klart att jag har tänkt på drickan. Och vart är vi just nu? Vi är i Skåne. Och då är kylskåpet här. Och vad passar inte bättre då än Kiviks musteri? Det är det som Skåne är känt för.
perfekt. Vad tror du, kommer det här funka för Samuel? Ja, absolut. Jag har ju sett hans tidiga hamburgervideos såklart. Så jag har ju lagt in det som han tycker är gott såklart. Detta är det han tycker är gott. Så jag ser inga nackdelar med detta. Självförtroendet är på topp. Ja. Där kommer det. Där kommer. Det är pommes också, är det? Ja, det är det. En självklarhet eller? Åh, jäklar. Jag tackar och jag bockar. Ja, det här... Tack så mycket. Det ser konung ut faktiskt. Nice. Och ja, nu, okay. Alltså, vi är ju ett helt gäng här. Han är bjudit över alla poler. Det är som att man sitter på en hamburgerrestaurang här nu. Vad gör man med den här? Jag kommer med ketchup. Okej, ah, det... okej. Okay. Fan vad trevligt. Okej, okay, men då vill jag höra lite av dig, konungen. Vad är det som befinner sig på hamburgaren här? Det är bröd. Och sen är det aioli dressing i längst underst. Vad är det för smak på dressingen? Aioli. Aioli, okej, okay, bara vanligt. Det är ju vitlök och tryff. Och sen så är det... är det stark tryffelsmak? Nej. Okej, okay, för jag har ju liksom... Jag älskade det back in the days. Tryffel, men nu har jag ju liksom ätit det för mycket så att det blir det motsatta. Okej, okay, men jag hoppas på det. Okej. Okay. Och sen är det sallad, en högrasbuck och avokadoröra och en tomat. Okej. Okay. Ja, det ser ju väldigt trevligt ut. Köttet är saltat och peppat och så vidare. Jag är med sen är pommes sen. Är det saltare? Nej. Man vet inte mycket salt. Nej. Mm. Jag börjar med en taste här helt enkelt. Jag tänker att det är både jag och Anton och Aden som kommer lägga en liten vote liksom. En liten vote, en liten review på vad vi tycker om det här. Ska vi ta en tugga samtidigt? Vi kör en tugga samtidigt. Vi kör. Måste okay. vi måste få in allting här så jag känner att jag har hittat det. Ett spot liksom. Jag har hittat ett jävligt bra spot. Okej. Okay. Det är du då? 3, 2, 1. Mm. Jag tror jag tar en till. Mm, jag med. Jag fick ingen ost. Ja. Jo, men du gör det bra. Jag kommer säga det. Jag tycker inte det var så dumt det här med... Jag fattar vad du menar när du säger att frysa en burgare känns... Alltså, det kan anses som B på något sätt. Men... Det är ju samma, jag tycker det var samma skit. Grejen var, jag gjorde avokadoburgare för någon dag sedan. Och då märkte jag att jag lade på alldeles för mycket avokado. Var den geggamoja, märkte inte du lite när vi gjorde det? Här var det var väldigt bra mängd avokado måste jag säga. Men jag tycker den är lite krämig, jag gillar det. Ja men det var nice. Vad tycker ni andra grabbar då? Det smälter ju bra i munnen, det gör det. Ja det gör det, det gör det. Vi käkar vidare så lägger vi en vote om en liten stund när man har fått i sig alla aromer ut, karaktärerna. Har placerat sig rätt i kargen och så vidare. Så tjena. Vi har gått iväg lite, vi måste snacka upp oss lite och sådär. Jag ska vara helt ärlig. Han sa att han hade bra koll på vad jag gillar och grejer. Tryffen. Mm. Alltså jag klarar inte. Men det är ju en smaksak också. Det är en smaksak. Jag älskade tryffel för ett år sedan. Nu är det liksom, jag hatar tryffel. Det var tryffel på den här början. Det är riktigt jobbigt. Och jag har sagt det här i så många videos. Att Max friskobröd är det sämsta hamburgerbrödet du kan ha. Det var det brödet. Ja. Och lyssna nu. Brödet var inte ens grillat. Nej, det var det jag tänkte säga. Att det första Jonas fick en början var att trycka på den och bara, den här är inte ens fan. Alltså. Ja. Fan, det känns som att vi är lite taskiga roastar. Jag kommer vara helt ärlig i den här videon. Mm. Ingen jävla ljug och säga att den var nice. Nej, var det. Så om jag har sagt mitt. Och han kommer få 1-10 i betyg. Så vi ska komma överens om en siffra. Vi ska igen, ett betyg. 1-10. Rent spontant, vad tycker du Anton? Han får en 5-10. En 5-10, för ja, vad tycker du? Alltså jag är ju så här, jag är alltid för snäll, ni vet. Jag skulle vilja säga 7. Men, samtidigt så här, alltså jag är inte bra på att grilla mat och sånt liksom. Men du är bra på att äta. Men jag är bra på att äta. Men en 6. Grejen är så här, en 6. Jag är så här. Han har bjudit hem hos IT, han gjorde burgare till oss. Det var väldigt så här premium med korgen, pappret och du vet, korgen man fick pommesen i. Dock räknar vi inte med pommes här, det är bara hamburgaren. Så allt var ju väldigt fint gjort. Det var väldigt fint gjort och väldigt rolig och skön känsla här. Men jag måste ju fortfarande vara ärlig när det gäller hamburgaren. Mm. Och jag vill nästan säga en... Jag vill gärna en 4 alltså. Men ska vi komma överens om typ en 5 då? 5-10 på. Jag får det. Ja, definitivt. Vi är kräsna då boys. Vi är riktigt kräsna. Vi är kräsna nu. Men vi hoppas att tittarna och att han kommer att acceptera det här. Vi blir förmodligen utslängda därifrån och kommer nog aldrig mer få komma tillbaka hit, men... Det är så det. Vi har kommit överens om ett,
Ett betyg. Ett betyg här. Vi tänker att vi kör 1-10. Helheten så är det gett en, då är det gett en 10. Alltså jag tänker liksom såna här grejer och allt det här. Restaurangkänsla. Premium. Verkligen premium. Ja. Det ska du inte glömma. Men jag tänker, jag räknar inte med pommes och någonting. Nu är det bara tuggan i hamburgaren. Brödet var inte grillat liksom. Vad tänkte vi där? Nej, men jag tänkte så att just ifall man vill ha krispigheten, då fixar jag så att pucken, den fick lite extra färg och då blir den krispig på grund av det. Och sen behöver jag inte fixa det, alltså brödet behöver inte brännas till. För att där ligger sallan som ett lager över. Ja. Så att man ska egentligen ha det för att saften från köttet den ska toucha brödet. Jag föredrar ju ändå grillat bröd, lite lätt bara. Och sen, max frisk och bröd är ingenting jag vill hänga i granen. Nej. Men jag menar, är det ditt favorit? Ja, faktiskt. Det är det alltså. Antingen säger det eller bror. Och där ska jag säga, där ska jag säga en helt annan grej. Det här brödet är ju det mest omtyckta på, alltså det här gillar folk alltså. Jag vet inte vad du har hängt med på folk, många, men... Om du är någon som du känner som bara, jag ska ju gå hem och göra faktiskt riktiga burgare, då tar de och köper de hem det här burgarebrödet. Det är ett känt bröd. Ja. Nej, men lite mer synpunkter, som jag sa innan, tryffel. Det är ingenting som faller mig i smaken, men jag vet att det är jäkligt många som gillar det. Ja. Jag förmodligen gillar alla andra här. Jag personligen gillar inte det. Det var väl lite det, men alltså nu är jag, tänkte på att jag är jävligt så här, du vet, kräsen hård nu. Vad kom vi överens om för helhetsbetyg? En helhetsbetyg på hela början. 5 av 10. Vi tänker en femma. En stabil femma. Ja. Kanske skulle ha haft lite mer avokado, lite större tomatbitar kanske. Nej, men jag tycker att grönsaker passar i hamburgare. Jag gillar inte när det är så här sliskigt, massa bacon, fettet rinner. Det är nog mysigt. En applåd. Ja, det är klart att det är surt att det inte blir så mycket, men jag, alltså det är en burgare som jag känner mig väldigt bekväm i. Jag gillar den. Det är starka smaker av majonnäsen. Och det är lite geggighet av avokadon. Jag gillar den, men alla har ju sina egna synpunkter. Så jag får nöja mig med en femma, det finns inget annat. Men jag tyckte det höjde det kanske lite, nu var det bara början de syftade på. Men jag tyckte ändå att det höjde lite med allt som var till. Pommesen, allting, alla tillbehör, allt. Ja, jag förstår inte riktigt hur de kan gilla att en burgare är så fettig, att det rinner massa fett ifrån den. Det är ingen burgare som faller mig i smaken. Jag gillar när det är frävt, det ska vara klint, det ska vara snyggt, det ska se bra ut, man äter ju trots allt med ögat också. Det, deras burgare med 8 ostar på, det är ingenting som jag tycker om. Men de gillar det, så de får göra det själva. Efter ett trevligt besök i Kristianstad tog underbara Sampo och hans underbara vänner farväl till Johan för att fortsätta sin resa för att hitta Sveriges bästa hamburgare. Nu på väg hem till en konung här som skrev att mina burgare är bajs. Han skrev det bokstavligen. Så nu får vi se hur han spelar. Och grejen är, han bor väldigt nära Adrian som är hemma hos här i Skåne. Så vi vandrar faktiskt hit. Det är gåavstånd. Han sa att mina burgare var bajs. Han skrev det till mig i DM. Ja, det låter jävligt barnsligt. Upp till bevis nu vad han går för. Vad heter konungen? Jag tror det var William. William, ja, nu ska jag se om dina burgare är så jävla bra som du säger. Nu drar vi. Ska. Ja, där har vi en! Koningen som säger att mina burgare smakar bajs! Exakt! Exakt! Jag är helt övertygad om det. Du är helt övertygad! Du ska göra lite burgare då? Yes. Ja, det ska bli jäkligt intressant att kolla om de verkligen smakar bajs. Mina kommer inte smaka bajs. Ja, just det. Exakt. Nu sa jag fel här. Mina smakar skit tydligen. Ja, det är det. Jag fick en rejäl roast av han. Ja, men nice. Men vi rullar in och kollar vad du har att erbjuda. Jag heter Marcus Pettersson. Jag bor i Vellinge. Jag är 15 år. Och jag har sett Sampes burgare på både Snap, Insta och YouTube. Och jag tycker de ser bajsigt jämfört med mina. Så vi ska visa honom hur man gör riktig burgare. Och jag tänker att brödet, det är slags briochebröd. Det är toppklass. Nötfärs, green and garlic. Varför jag just valt green and garlic, det är för att man kan ha det på alla sorters kötttyper typ. Den berömda hamburgerosten från Ica. Även avokado. Picklad rödlök och lite bacon. Fället Sampi gör det är att det är lite, alltså de ser inte jättesaftiga och sånt. Så det känns inte så jättesvårt att kunna slå hans hamburgare. Jag kommer såklart grilla burgarna, först göra formen och sånt. Sen kommer jag starta grill, lägga på bacon och göra köttet. Och sen får vi ta det efter hur det kommer. Vikten på köttet, det är väldigt viktigt i och med att hur storleken ska vara på burgaren. Det kan vara, alltså om den är för tjock så kan det bli, alltså det kan få olika smaker ju, hur det blir. Så det är viktigt med hur mycket den väger så att man kan få den bästa
storleken på hamburgaren. Jag hade inte tänkt att den skulle vara jättestor, med runt 120 gram ungefär. Okej, vad tror du om den här koningen då? Han heter William, eller hur? Heter han William? Marcus. Alltså Marcus, jag sa William först. Marcus, nej men alltså grejen så här, han verkar liksom veta vad jag tycker om på en hamburgare, vilket är jävligt nice. Men sen har vi två andra kandidater som ska lägga sin vote. Så det är inte bara, det handlar inte bara om vad jag tycker. Men jag ser här på baksidan att det står en Weber. Jävligt trevligt, så det är det han kommer grilla på, hoppas jag. Tänk om han steker burgarna. Eller tänk om han gör det, han står ju där inne i köket. Tänk om han steker burgarna. Han verkar ha rätt grejer att arbeta med. Jag vet inte exakt vad han kommer lägga på början, men av det jag har hört, liksom avokado och lite grejer. Så använder han allting och gör det rätt liksom, då kan det bli riktigt jäkla gott. Ja, men jag är taggad, jag tror fan på honom. Även fast jag sa att mina burgare smakar bajs. Alpstig har ju exakt en sån här. Jaså? Och den har vi gjort en annan burgare på. Det går rätt snabbt att värma den här. Det gör det. Det gillar jag. Jag var lite rädd att du skulle steka dina burgare först. Steka? Ja, men du stod ju där inne och höll på med stekpannan. Jag tyckte, eller det såg ut som att det... Jag kanske såg fel. Nej, men jag gjorde bara upp köttet. Okej. Så att det blev lite format och lite sånt. Okej. Nej, men jag är tyst och... Hur länge har du gjort burgare och liksom känt att du är bra på det här? Alltså det har bara suttit inne så att liksom, jag vet hur man gör. Du vet hur man gör, okej. Ja, men det låter ju kanon. Vi tar lite sånt här på. Nej, kolla på burgarna. Varför är det så? För att inte hamburgaren ska fastna i de grilllocket eller vad man säger. Så att man får ut det mesta utav köttet. Nu lägger jag fram allt som ska vara på hamburgaren så att det blir redo inför grillen. Jag hade råkat pressa ihop burgaren lite för lite så att den kollapsade så fort jag vände på den. Så det var lite oplanerat. Det var inte så som planen skulle vara. Testar jag det bästa av situationen just nu. Just nu ska jag lägga på osten. Så det ser ändå ganska... Det borde ändå gå bra detta. Hoppas för det i alla fall. Jag tänker att vi kör dubbelost på båda burarna för att få den mest, alltså för att få mest effekt om man säger så. Så. För de ska heller inte vara för well done. De ska vara lite mjuka, men det ska ändå finnas lite krisp på den. Och nu ska vi även lägga på brödet så att det inte är mjukt, för det är, alltså det finns ju, det blir mycket godare om det är lite krispigt. Okej, så att jag kommer bara ställa lite frågor, så kan du ju svara liksom. Vad brukar Marcus göra bra börja eller? Inte? Nu känns det ganska bra för att efter någon vändning till på början så blev det blev nog ganska kompakt. Så det ser ganska ljust ut. Så nu ska vi bara på med det sista påläggen. Sen så är det färdigt. Drar den lite krispig, ja. Fint. Så har jag lagt ihop allt på hamburgaren så att det är bara den picklade rödlaken. Picklade rödlaken kvar. Jag är ju på den just för att picklad rödlök kan ge så en god smak. Jag skulle säga att detta blev ändå, det blev bra till sist, så jag är nöjd. Där har vi den. Tjena, har vi den. Tjena. Det är dags. Ja. Och då splittar du upp dem lite. Okej. Ja, men intressant. Ja, men jag tar den här.
rackan, oh, tänker jag. Ja. Vi ser ju direkt att det är dubbelostat. Lite avokado, lite bacon. Hur stora är puckarna då? 120 gram är de. Är de 120 gram? Okej. Okay. Vi hugger in, men jag, du ska också ha en, tycker jag. Ja. Ah, jag kör en tugga då. 3, 2, 1, så kör vi. Ja, det är en stor tugga. Jag tror en jävla stor tugga. Jag fick med allting. Det gillar jag. Det här vill jag bara säga direkt. Man fick tag i allt. Det fick man. Det var jävligt. Det här var intressant att ta av avokadon i botten. Det tycker jag var nice. Mm. Det var nice. Jag tar en till alltså. Det var bra alltså. Mm. Det här var fint. Ja. Och där kom rödlöken in. Det var perfekt. Inte för mycket, inte för lite liksom. Ja, mina burgare kanske är skit jämfört med dina. Är du fast vid det? Det är jag fast vid. Ja, det är han fast vid. Ja. Mm. Okay. Fast när jag gjorde ett litet misstag ut på grillen så det blev ändå bra. Jag har en fråga jag vill ställa till dig. Och det tänkte jag på direkt när du skrev till mig vad du... För grejen var, han hade lite grejer som han ville att vi skulle köpa till början av, helt enkelt. Du skrev nötfärs. Mm. Varför inte högrensfärs? Nej, men alltså... Det finns egentligen ingenting bakom det. Jag tycker bara att nötfärset är... Det smakar godast, tycker jag. Du tycker det är bättre än högrenen? Ja. Det är det sjukaste jag hört. Ja. Nej, men alltså, man gör ju hellre burgare på högren än nötfärs. Skulle jag vill ju nämna det. Jag tycker personligen, det är ju enklare att börja än högrensburgare. De är i sitt ropet. Mm. Jag såg där borta att du hade lite struggle med att det faller isär. Mm. Det är ju lite mer fett i högren. Mm. Så att man får lite mer crisp. Men jag tyckte ändå det här var bra. Ja. Vad är det på hamburgaren då? Jag tror jag kan lista ut det mesta, men om du vill gå igenom den liksom. Ja, det är ju briochebröd. Sen är det green and garlic på brödet. Sen kommer avokadoslicen. Sen även lite bacon. På det har jag kött och sen dubbelost. Och sen har jag då den picklade rödlöken som var det sista. Alltså jag tycker den här kombinationen av ingredienser är typ det bästa som finns. Ja. Men vi har käkat upp. Jag tänker att jag och grabbarna, vi går ut och tar lite snack här. Vi går ut och tar lite snack och sen bestämmer ett betyg. Det första jag faktiskt lade märke till, det var att det var lagom mängd av allting. Ingredienserna, ja. Alltså det var liksom, det är sjukt. För alltså picklad rödlöken, just den, det är så lätt att lägga på för mycket av det. Och det förstör hela början, för det tar över så mycket smak. Men det var perfekt, det var helt sjukt. Samma avokadon alltså. Jo, alltså det känns ju bra. Alltså det finns ändå lite, typ som brödet. Jag hade kunnat lägga på det lite tidigare för att få lite mer, alltså att det blev lite mer krispigt, lite sånt. Och sen att köttet blev lite kaos när jag vände det första gången. Men liksom, det känns ändå som att det fixades till slut. Det jag la märke till var också att det var en tjockare burgare, vilket jag själv inte hade gjort. Inte men eller. Jag tyckte ändå det var okej. Jag tyckte att det var lätt tugga på. Men alltså, jag vet också att när han har på en dubbelost, det gör att den blir lite kladdigare. Ja. Det blir inte det här torra. Det blir, börjar bli saftigare. Saftigare, och det gifter sig med en tjockare bit kött liksom. Alltså i helhet så tycker jag att det här var fett bra. Mm. Såklart, alltså brödet hade kanske kunnat vara lite crispigare känner jag också. Men annars jag tycker jag att den här var bra. Ja, den här var riktigt bra. Alltså just med att han alltså perfekt mängd av allting. Mm. Och han har kuttat baconskivan också va. Ja, på mitten. Det gillar jag. Och att han hade inte ens högre. Han hade inte ens högre, men ändå fick han till det så här bra. Ja, det är cred. Om han hade haft högre. Då tror jag det ännu bättre. För så här, jag tycker det känns som att den här början tidigare. Men det är för att jag älskar allting som är på den. Så här skulle jag ju göra min borg liksom. Mm. Exakt. Riktigt fint. Ja, jag känner också det. Men jag tänker så här, vi ser upp oss lite så går vi in och ger en ett betyg 1-10. Okej, men vi har då kommit fram till ett beslut. Grejen är så här, vi betygsätter 1-10. Vi snackar upp oss lite och sen kommer fram till ett gemensamt betyg liksom. Grejen är att nå 10, den är liksom... Ja. Det kan inte ens jag göra. Nej, det kan jag verkligen. Det kan ingen göra. Alltså. Nej, men det är liksom, vi är väldigt, väldigt kräsna under det här. Men jag blev väldigt imponerad faktiskt. Ja. Det blev jag faktiskt. För du hade alltså perfekt mängd av allting, känner jag. Typ baconet, picklade rödlaken, avokadon. Jag gjorde en avokadobörjare en dag. Och det var för mycket avokado. Då smakade hamburgaren bara det. Ja. Så, och sen har jag gjort picklad rödlök. Det smakar bara picklad rödlök. Så det blir så här. Men du hade en perfekt jävla kombo. Ja, det är tumme upp verkligen. Jag blev fan besviken när jag hörde att du skulle ha picklad rödlök. För jag hatar picklad rödlök. Men det var en bra mängd, så jag diggade det som fan ändå. Nej, men vi kom överens om ett betyg 7 av 10.
3-10. Och det är bra. Så bra började. Tack så mycket. Jäkligt bra började. Det gjorde du bra. Tack så mycket. Är du nöjd med betyget? Jag är nöjd, men alltså, det finns en, liksom, vissa små fel som jag hade kunnat ändra på. Ja, nej, men vi tackar och bockar. Så rullar vi vidare till the next one. Nu är vi hos Kåningar. Vi ska kolla vad han går. Jo, man. Är det bra eller? Det är bra själv. Nej, det är fint, det är fint, det är fint. Är det bara att på det? Ja, klart. Ja, men tjena. Tjena, tjena. Välkommen. Anton heter ju jag, men det vet ju ni. Det är förra året. Förra året. Kör till Daniel som raderar allting. Vi har varit här förra året och tänkte göra den här serien. Men, nu kommer vi hit igen. Oj, oh, jäklar. Här har vi den. Här har vi pjäsen. Det här är en Weber. Det är det. Jo. Jo. Ja, var står det? Det här är en Weber. Här står det ju. Det här kan ju vara, det här är den största Webern jag har sett någonsin i mitt liv. Vi var ju hemma hos han förra året här och filmade en video nu när han började till oss. Men det klippet raderades av någon anledning. Jag vet inte varför. Du har det, vad fan. Men nu står vi här igen. Men du tänkte grilla på den här då eller? Ja. Är det farsan som har det stora intresset för grillar? Jag skulle påstå det. Jag såg att det var lite fler grillar här borta. Ja. Det är Weber-intresset här. Men här har vi en vanlig Master Touch. Det ser ju. Fint. Och vad är det här för racker då? En lite lyxigare variant kanske. Ja. Lite sån här grejer. Ja. Ni gillar ju kol alltså. Ja. Ingen el. Det är ingen gasolare. Ingen el heller. Ingen el. Nej, men det förstår jag. Men okej, okay, nice. Men du tänkte göra en burgare då. Men du, är du bättre än förra året? För jag kommer ihåg att jag klagade lite på din burgare förra året. Nej, det var bara uppvärmning. Det var uppvärmningen? Jaha. Okej. Okay. Nej, men den blir bra då. Den blir bra idag. Nej, men du, gör din grej. GLHF. Jag heter Max. 16 bast. Fyller år om 3 dagar för övrigt. Kommer från Höllviken. Bor i Höllviken. Och idag ska vi göra riktigt pulig bror till dessa individer. Du anser inte att tändvätskan kan förstöra smaken på början då? Nej. Inte? Nej. För att? För att den brinner upp. Där kommer. Det är grovmål, höggrädsfärs. Det är en enkel ryskbåga. Samma som sist, nästan. Jag för mig. Det var tryffel på den. Mindre uppskattat. Så idag blir det vanlig, sån, riktigt pulig originaldressing från Max. Den godaste av dem alla. Ja, en sallad. Så ett fint briochebröd på det. Kan det inte bli mycket bättre. Så, får inte klydda så mycket. Dubbelbåga. Ust. Fin ust. Godast usten. Ingen sån plastust. Högre är väl low-key. Svårt att hantera. Det är liksom, det blir typ lätt lite köttfärssås av det hela. Men det ska nog gå bra ändå. Olja, olivolja. Oj. Det blir säkert skit på. Jag vet. Jag valde briochebröd för att det är det bästa. Det är helt enkelt godast. Jag har testat allt gammal i gamet. Inget som är bättre än brioche. Jag vill veta vad jag glömt. Vadå? Salta och peppar. Ska jag bara skita i? Hoppas inte de hör. Jag får bara säga det här nu. Fy fan vad vackert det ser ut. Det här är så burgare ska se ut. Åh oh, jävlar vilken skön värme det. Men det är bara en gill som kör det. Och det är ju den här. En Weber.
tar på lite dressing nu. Det är Max vanliga dressing. Riktigt god, den godaste. Ingen jävla green garlic eller något sånt. Vad tror du om början? Okej, ja, men då sitter vi här med ett mästerverk då. Eller vad har du lagt på början? Jag tror jag vet, men säg du. Brioche-bröd. Sen är det Max originaldressing. Sallad, romansallad. Sen är det två tunna puckar grovmald högrev. Okej. Sen är det, se om jag får rätt på osten. Vad är den heter? Castello. Ja, okej. Okay. Cheddar. Ja, cheddar. Ja, nice. Sen lite dressing. Botten också. Toppen. Okej, okay, vi börjar nerifrån. All right. Nej, men jag hugger in alltså. Mm. Vilken får man ta? Jag kör den här. Ja, jag kör den här rackan. Okej, okay, kör då. Ligger närmast. Det är en dubbelpuck vi ser här. Det har vi faktiskt inte fått se tidigare. Jag gillar. Okej. Okay. Det här är bra. Ska vi köra och hugga in då? Ja, 3 och 2 och 1. Mm. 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 Ja, bra. Vad tyckte du? Mm, det var rätt gott faktiskt. Är du nöjd med den? Mm. Är den bättre än den du gjorde förra året? Jag tycker det. Ja, som fan. Med hästling då. Det här brödet är jävligt bra. Mm. Salladen var riktigt nice, med krispig. Krispig som fan. Mm. Nu sitter den en fluga på din bröd. Ja, det är nice. Mm. Vi fixar på tina. Ja, det här var nice. Ja. Det här var riktigt bra. Men vi ska ju gå och snacka upp oss lite. Lägg in några ord, sätta ett betyg, komma överens om ett betyg. Och sen återkommer vi. Med resultat. Jag ska vara helt ärlig och tycka att jag tyckte typ början var fresh på något sätt. Fast ändå inte överdrivet fresh. Det var lite halvgrisigt, jag gillar när det är grisigt. Men ändå på något sätt fresh. Och jag vet nog varför den kändes fresh på ett sätt. För han hade olja. Nej. Jo. På brödet? På steken, såg du inte det? Mm. Han hade olja på olivolja på köttet. Okej. Okay. Ja, det smakar jävligt fräscht. Ja. Precis. Alltså jävligt fräscht. Och sen har vi salladen också. Krispig som fan. Bra krisp. Mm. Grejen är, jag gillade dubbelpucken. Det var nice. Mm. Det var riktigt nice. Det var lätt nice. Att äta. Osten var också behaglig. Den var fett behaglig. Alltså det är så här, det var en väldigt lätt burgare. Men på något sätt så kändes den bara clean typ. Mm. Alltså riktigt clean nice. Jävla burgare. Ja. Och om vi ska vara helt ärliga nu. Om vi ska framställa ett poäng här nu. Alltså så här. Jag blev förvånad. Jag trodde inte det här skulle bli så bra. Men sen, han grillade på den här leben. Det är väl omöjligt att göra en dålig burgare på den grillen eller? Vi var oss innan. Den var riktigt nice. Mm. Men det var på överdrivet grisnivån. Förstår du vad jag menar? Mm. För mycket kladd kanske nästan. Han fick en 7. Jag tyckte det här var bättre. Mm. Vad tyckte ni? Det är 7,5 för mig. 7,5. Stark 7,5. Jag tycker också 7,5. 8 är svår att nå. Alltså, 8 är väldigt svår, för då bör man komma liksom verkligen mot toppen. Är vi överens om 7,5 då? 7,5. Okej, dumt. All right, vi har kommit fram till ett slutsvar, Max. Början var nice, det var fräsch på ett sätt. Men ändå lite halvgrisig, du vet, med lite dressing och sådär. Men på något sätt fräsch. Det var en bra blandning, jag gillar det. Det ska inte bara vara bombat med gris. Jag vet inte, vad har vi mer att säga? Vad tittar ni, grabbar? Helheten, en bra burgare. Inte allt för grisig, inte allt för clean. Den var väldigt balanserad, saftig. Tunn men saftig. Jag gillar storlekarna på puckarna. Mm. För folk gör tjocka ibland och det är inte nice. Och jag gillar också att du lade ett salladsblad där. Det fräschade till lite krispigt, och det gjorde krispigt och fint. Riktigt bra. Bra stekyta på både köttet också. Och brödet. Så jag hade nog fan sagt ett helhetsbetyg på 7,5 av 10. Ja. Den är bra. Den är bra. Bra gissat också. Ja, det är så, ja. Vad trodde du skulle få? Du sa det eller? Vi tackar för goda burgare. Tusen tack. Så får vi se om man kanske blir en vinnare, det vet vi inte. Nu är det så att vi ska laga till en fjärde person egentligen. Han är fast i Tyskland, han skulle hämta en bil i Tyskland då. Han är fast på någon båtfärja mellan Tyskland och Danmark, jag fattar ingenting. Så vi drog bara till 3 personer i avsnittet. Vi tänkte då till en fjärde, men det blev tyvärr inte så. Nu är det så att vi har hittat en vinnare. Vi har ringt hit han, eller vi har sagt en adress där han hänger och, på. Och han kommer få lite priser. Det kommer vara ett par limonbadbyxor. Vi har en limonbäckningsbag och vi har ett
Noccoflak. Flak King Kong. Så det är mycket, mycket blått och limon här. Det är väldigt sent här på kvällen nu. Och vi, till och med. Vi åker, jag åker tillbaka till Stockholm morgon, du åker tillbaka till Göteborg. Mm. Och du är kvar i Skåne då. Jag stannar kvar. Så nu tänker jag att vi lämnar över priset och gratulerar konungen till den bästa början. Häng med. Stort grattis till konungen. Fan. Jag har ett par badbrallor. Nya. Nej. Inget som jag får med faktiskt. Sen har vi ett par, ett limonflak. Fan vackert. Och vi har en limonbäckningsbag. Ja. Stort grattis. Till konungen. Vi bara gratulerar. Och vi möter ju upp dig här i en skog typ. Det är lite random, varför inte vi kom väldigt, hem till dig. Väldigt skumt. Men klockan är mycket och du är bara hemma hos en polare. Så vi åkte hit istället. Ja. Fan vad vackert. Så bra började och... tack så mycket. Ja, nu är det bara att rocka loss med det här. Vad är det för fågel som skriker? Det är en uggla. Det är en uggla som gör kaos här. Jag vill tacka Webon såklart. Min... stått vid min sida. Glödbeden. Bröden. Jag vill att ni som kollar på videon ska kommentera en stad vi ska dra till och göra en liknande video. Prosit. En stad som fan. Och sen tycker jag också att ni ska likea den här videon om ni vill ha fler såna här videos. För det krävs det. Och om vi kan komma hem till just dig och du gör de bästa början, då är det bara att skriva på DM på Instagram eller i kommentarsfältet på YouTube. Ja, glöm inte att följa oss på Instagram.